Det här är Nordic Channel. Vi ska strax inleda med ett karusell där vi bland annat ska titta närmare på svenskheten som mentalitet. Henrik S. Järrel lotsar oss tryckt genom karusell. En repris av Berns Direkt följer sen. Där kommer Rickard Karlsson, gruppen Perssons Pack, Bettina Stewart, Sixten Herrgård och många andra. Sten Hedman är värd för Berns Direkt. Det är klockan 19.30 det. Och så musikvideor på rad i musikvideomixen Videomix klockan 20.30. Kvällen avslutas med Top Gear, Modesty, Robin, Jail Bait, Time Gallery, Eva Dahlgren, Judson Spence och många andra. Där är det Stuart Ward som är sammanhållande länk. Men nu är det dags för Karusell och Henrik S. Järrel. Välkomna till ett sommarfagert Stocksund strax utanför Stockholm. De här flickorna representerar tjejkören från Sollentuna under ledning av Mia Almqvist. Och den här sången, den populära sommarsalmen Den blomstertid nu kommer, den har klingat ut på många ställen i det avlånga Sverige denna dag. För idag är det också skolavslutningsdag före sommarlovet. Maria, du som står i den fina Sverigedräkten, vad ska du göra i sommar? Jag ska resa bort och segla läger. Segla läger, första gången du gör det? Ja. Och inget annat? Nej, tror inte det. Är sommaren efterlängtad? Ja. Har det varit kul att plugga trots allt? Ja, sådär. Jenny som står längst ut här, vad ska du göra i sommar? Ja, jag ska åka ut och segla och så ska jag gå på friidrottsläger. Vad ska du, är friidrott allmän friidrott då? Eller? Ja. Lite av varje, vad är du bäst på? Längdhopp tror jag. Längdhopp, ja. Och hur har skolan varit, tycker du har varit roligt att jobba? Sådär. Ni går i vilken klass är det? I fyran. Fyran, ja. De flesta går i fyran men en går i tvåan. Så sommarlovet är efterlängtat? Ja, verkligen. Gäller det dig också? Ja. Vad heter du? Sanna. Och du då? Len. Tycker du det ska bli kul med sommarlovet? Ja. Vad ska du göra? Bada och så ska vi resa bort. Ja, vart då, vet du det? Nej, det blir en överraskning. Ja. Ja, som sagt, vi ska fortsätta. Välkomna som sagt än en gång till Karusell. I afton kan vi bjuda er, bortsett från fager flicksång, även dragspel
melodier av Roland Cedermark som också sjunger till dem. Vi får besök av sångerskan Berit Bohm som ska sjunga och prata lite om svenskhet bland annat tillsammans med professor Åke Daun som har skrivit den här boken nyligen utkommen och handlar om svensk mentalitet. Och så får vi gäster i studion i övrigt, Diego Alinei från Italien och Georgios Tsokanis från Grekland som ska också hjälpa oss att belysa det här med svenskheten och svensk mentalitet. Så blir gymnastik förstås och tecknat med snorklarna och lite annat smått och gott. Men vi inleder som sig bör med ett artistuppträdande. Och varsågod säger jag till Roland Cedermark att framföra Motsippan. Ja, god kväll, eller måste jag säga välkommen, Åke Daun, professor i etnologi vid Stockholms universitet. Du har av trycket låtit utge en bok som kom ut här i april månad som heter Svensk mentalitet. Den har du skrivit själv och den bygger väl på dina egna forskningar får man förutsätta. Åke, jag skulle först fråga dig, etnologi är en vetenskap och etnografi en delvis annorlunda. Kan du reda ut begreppen kort för oss? Ja, enklast förklarat är att etnologi handlar om Sverige, delvis om Europa, etnografi om övriga världen, främmande kulturer. Ja. Det här med att forska i nationalkaraktärer, om man får kalla det på det sättet, det är någonting som har kommit på senare tid, för det var väl ett tag lite ute och snudd på tabuiserat. Det var tabu, det gränsade till rasism och allt möjligt sådant. Vad kommer det sig att det just nu har börjat bli lite mer erkänt? Ja, under 80-talet har det skett faktiskt i flera, många länder i västvärlden. Och man säger att det beror på att det är så många invandrare, det är så många främmande kulturer som gör att vi börjar fundera över vår egen kultur och vad för slags särart som den har. Men man brukar också säga att vår tid är en tid när vi känner större oro än förut. Vi vill inte gärna blicka framåt. Det känns hotfullt och det är svårt att förstå hur framtiden kommer att se ut. Och då vänder man blickarna bakåt istället och söker sina rötter och frågar sig, vem är jag egentligen? Vilken identitet har jag? Som svensk till exempel. Nu har ju många länder en ganska stor rörlighet sig emellan med rätt stor invandring, liberal invandrarpolitik. Med tanke på vad du sa, det här med rötterna, de egna rötterna, ser du där i någon risk för att rötterna, till exempel i Sverige, skulle de på något sätt kunna, vår kultur, den kan säkert förmeras av invandrare och det finns ju många goda exempel på det. Men finns det risk för att den suddas ut eller att den skulle bli lösligare i konturerna tack vare denna? Ja, jag förstår. Ja, det där är en diskussion som pågår ute i Europa i synnerhet inom EG och det finns två olika läger. De ena är lägret, där är man väldigt orolig då. De andra säger att säkerligen med rätta att kulturmönster är väldigt stabila. Och dessutom så ändras de alldeles oavsett om det är många invandrare eller inte. Därför att när samhället ändras så ändras människornas levnadsförhållanden, tänkesätt, värderingar och så vidare. Och mot den bakgrunden då att den interkulturella aktionen har ökat inom nationer och mellan nationer med befolkningsutbytet och så vidare. Finns det anledning att fråga sig, går det verkligen att fastställa någon bestämd nationalkaraktär? Nej, den termen är väldigt missvisande faktiskt och jag vill själv inte använda den. Därför att man får en föreställning då om att alla som vuxit upp i ett land har samma typ av personlighet och att också att det är någonting som aldrig ändras, någonting som nästan sitter i generna. Och så är det inte. Det är i varje land så finns det en väldigt stor spännvidd mellan olika personligheter och de skillnaderna är egentligen mycket större än skillnaden mellan den typiska svensken och den typiska fransmannen. Men så det finns ett mönster, det finns tendenser och ett mönster som framförallt främlingarna ser. Men det finns många undantag. Det finns många svenskar som är
mera som sydlänningar och som egentligen också trivs bättre utomlands. Som passar bättre i Italien eller Grekland. Nu skulle man väl kanske också kunna våga påståendet att Sverige har ju levt ett förhållandevis skyddad tillvaro. Vi har inte varit drabbade av allvarligare naturkatastrofer eller farsoter av annat slag. Vi har varit undanhållna krig under en lång följd av år. Vi borde ha i detta lite exklusiva tillstånd haft möjlighet att odla våra nationella särdrag i den mån de låter sig definieras. Mm. Hur ser du på det? Jo, absolut. Alltså, Sverige uppfattas ju som ett av de få mycket homogena länderna, de nordiska länderna. Och även Japan är ett sådant land som där människorna är väldigt lika varandra. Beroende på att de har ett geografiskt läge vid sidan av de stora kulturströmningarna. Vågar man säga att Norden som hegemoni, de nordiska länderna som hegemoni, är med hänsyn till din forskning rörande svenskarna då i första hand kanske, men att vi påminner rätt mycket om varandra i Norden och att det har då vissa geografiska förklaringsgrunder, ja, och så vidare, eller? Ja, det är stora likheter inom Norden. Vi svenskar liknar kanske norrmännen mest, men det finns också skillnader. Och det finns tydliga skillnader som vi egentligen inte vill tala så högt om, men som man brukar skämta om. Till exempel så är finländarna mycket mera temperamentsfulla. Precis, du skriver i din bok att när ni har gjort era undersökningar så visar det sig att finländarna har lättare att fatta eld så att säga, och fatta humör än svenskarna på rak förfrågan om de lätt blir upprörda och så vidare. Ja, det rätta svaret är egentligen att det finns en större andel människor i Finland än i Sverige som har ett häftigare temperament. Så man kan inte säga att finländarna överhuvudtaget är mera eldfängda. Dessutom bör man väl säga då också att finländarna liknar mera folk i allmänhet ute i Europa. Att det är vi som är mera speciella i Sverige genom att vara mera känslokontrollerade och faktiskt inte bli så. Vi blir inte så arga när vi är arga. Vi blir inte så ledsna när vi blir ledsna. Får jag då också kort komma in på, det har ju talats ibland om inom Sverige, att regionalt skulle föreligga lite olika så att säga, kynnen och karaktärsdrag och, som visar sig i ett avseende i dialekterna människor emellan, men att norrlänningar till exempel skulle vara lite sävligare eller lugnare och tryggare, och att skåningar i söder skulle också vara trygga och men gemytliga, norrlänningar fåordigare och lite kärvare i sin framtoning. Har dina forskningar här inom Sverige givit några sådana belägg att det skulle finnas så att säga regionala särdrag? Nej, jag har inga sådana uppgifter, men helt klart är att det finns kulturskillnader, som man säger, skillnader i beteenden och tänkesätt, temperament mellan olika. Men det är oerhört upplandat i det moderna Sverige. Men det är på samma sätt som fortfarande, det är fortfarande dialektala skillnader inom Sverige. De är inte så starka som de varit förut, men de finns. På samma sätt så finns det kvar rester av en tid när svenskar i olika delar av landet levde väldigt mycket isolerade från varandra. Ja, slutligen, vi ska återkomma vidare till det här ämnet, men innan vi ger plats för nästa artistinslag vill jag bara fråga dig, Åke. Du skiljer i din bok mellan baspersonlighet, något du kallar för baspersonlighet, och så kallad modal personlighet. Kan du kort beskriva var i skillnaderna ligger? Ja, det där är, med baspersonlighet har man då inom i amerikansk forskning menat att det är antagligen, eller man har föreställt sig att det finns en fast grund i en kultur att människorna som lever där, de har någonting grundläggande psykologiskt gemensamt. Med modal menar man att det är den vanligaste personligheten, och man har då ganska snart inom den här forskningen upptäckt att det inte finns någon kultur, något mönster som passar in på alla, utan det som är den typiska svensken, det är den svensk som är den vanligaste numerärt sett. Men det finns massor med svenskar som verkligen inte passar in på beskrivningen i den här boken.
två svenskar som sitter och väntar på att få framföra ett eller ett par artistnummer. Det är sångerskan Berit Bohm och hennes ackompanjatör Nisse Nilsson som jag nu ber att få hälsa varmt välkomna. Varsågod. Sen kommer Berit hit och ska vi prata lite. För det gör jag inte. Tack säger vi till Berit Bohm som snart kommer och sätter sig tillsammans med Åke och mig här i soffan. Och ja, det här var tre smakprov på olika, vågar man påstå det, olika nationalkynnen. Det var Sverige, Danmark och Finland. Vågar man uttala sig någonting om det här smakproven? Kan man dra några slutsatser? Ja, jag vet inte om man kan dra några slutsatser av just de här melodierna och texterna. Men visst finns det skillnader som gör upphov till allehanda skämt länderna emellan. Och funderingar. Danskarna är väl de som kanske mest skiljer sig från den svenska kulturen. De övriga nordiska länderna ligger närmare kontinenten. Så tillvida som att... Ja, har en annan spritlagstiftning, det är det de själva nämner som... Som en exempel på hur annorlunda de är och hur de förmår njuta mera av livet. Men även norrmännen som måste gå till alkoholmonopolet för att köpa sprit menar att säger som så att vi norrmän är inte så, strävar inte efter att ha trygghet och att ordna allting i samhället så oerhört säkert som ni svenska. Så antagligen är vi i Norge ändå mera lyckliga. Även om vi inte använder lika mycket barnbilhjälmar på små barn som cyklar så att säga. Och många andra saker som man gärna nämner som exempel. Välkommen Berit än en gång och tack för fin sång. Du har en mångårig artistkarriär bakom dig och är känd för att vara en sångerska per preferens och svenskheten personifierad får man väl säga. I sommar är du dessutom programvärdinna på Skansen, vårt stora friluftsmuseum i Stockholm. Och hur känns det då? Jo, det känns fantastiskt. Jag vet att många brukar säga att de kommer för att stanna ett par månader och många är kvar efter 25 år, så att det säger ganska mycket om stämningen på Skansen. Och sen kan det ju inte vara mera svenskt. Jag går ju därifrån Lappvistet i norr till Skånegården i söder. Ja, ja, det är väldigt roligt att vara där. Det är lite annorlunda att vara programvärd. Man pratar med folk och man är lite kom fram och säg. Och, ja. Så det är något helt annat än vad jag gör annars. Men jag tycker det är spännande faktiskt. Du har aldrig varit i det tidigare programvärlds här på Skansen. Det är Nej, jag hoppade in tre veckor förra sommaren för Alicia Lundberg och jag fick sån mer smak. Så att vad roligt. Jag ska vara här både i juni och augusti. Ja, nu ska vi verkligen önska dig lycka till med. Tack. Innan vi fortsätter med gymnastiken så måste jag ändå fråga kort. Ett av nationaldragen har du sagt i Sverige är ju blyghet. Och som artist, Berit, så sägs det ju att man inte får vara blyg. Och många påstår ju att artister som ägnar sig åt att framträda offentligt döljer en slags blyghet i botten, men har en slags exhibitionism som är övergående detta. Det här med att svensken skulle vara blyg, är det något du känner igen? Ja, jag vet inte. Jag tror att vi svenskar är väl lite... Du kan ju verkligen det här. Jag tror att svenskarna är lite försiktiga. De vågar inte visa. Vi har ju inte den öppenheten, tycker jag, som man möter med österländningar som öppnar dörrarna för varann. Vi stänger in oss lite grann i Sverige, vilket jag tycker är väldigt synd. Så jag tror att det är väldigt nyttigt att lära lite av våra andra, vad säger man, invandrare, hur de lever. Eller vad säger du? Mm. Ja, det är svårt att ändra på sitt eget beteende faktiskt. Men jag tror att man ändå kan komma en bit på väg genom att få en ökad självkännedom. Mm. Ja. Nu har vi ägnat oss så mycket åt hjärngymnastik och hjärngymping, så nu är det dags för lite kroppsgymnastik. Och här har ni våra gymnastiserande vänner igen. Varsågoda. Välkomna till Sagamotionen. Och nu ska vi börja med en uppvärmning. Hej då! Hur är det, Åke och Berit? Brukar ni gymnastisera flitigt? Nej, tyvärr inte. Du har inte tid?
Nej, vi har småbarn. Det blir ingen tid över. Är det svensk mentalitet att röra på sig mycket? Ja, att vara aktiv. Att vara aktiv. Det är svenskt. Ja, är kroppsligt aktiv. Hålla på, ja, med allt möjligt. Att inte sitta. Vi ska brukar åka till Tallmogården, jag, ja, 2 gånger om året. Vi ska fortsätta nu med tecknat inslag. Det är dags för våra vänner snorklarna, ni vet, under vattnet. Här är pojken, chefen. Pappa. Mina vänner, jag tackar för att ni ville komma hit. Det här kunde vi tala länge och väl om, men vi måste gå vidare. Andra program väntar på att få komma ut. Vi ska avsända dagens blomogram och det går till gamle redaktionschefen för detta vid Expressen, Sigge Ågren, som kämpar så tappert för de gamlas rätt. Panten Sigge Ågren. Vad roligt. Cedergren, välkommen. Ja, Cedermark. Cederhög. Nej, Roland Cedermark. Ja. Försök inte. Hör du, Roland, du har åkt land och rike runt och spelat dragspel i hur länge nu? Det är inte så förfärligt länge. Jag gjorde min första dragspelsskiva då 1976. Ja, och nu har du kommit ut med den, vilken i ordningen? 16:e. Den 16:e. Ja. Det var värst. Lite annorlunda är den här då genom att jag sjunger. Ja, du har börjat sjunga på lite äldre dag. Vad kommer det sig? Det kommer sig av att jag gjorde en singelskiva med sången om Härjedalens landskapsblomma som heter Mosippan. Ja, mera på skoj, så jag just det. Och mera på skoj och mera lokalt. Ja. Men det slog så väl ut. Den blev ju omtyckt i hela vårt land och även i våra broderländer. Så att jag tog fan i hågen, om man säger så, och gjorde en LP-skiva med eget material och lite sång. Hade du inte tidigare vågat riktigt tro på att du hade en röst som bar även för sången? Nej, det tror jag knappast än, men någonting finns det väl i min så kallade röst. Den kombinationen med mitt sätt att spela kanske som kan tilltala till viss del. Ja. Du har hållit på nu, hur länge är det? Ja, det är ju då som solartist sedan 76. Ja, och det här gör du på heltid? Ja. Dessvinnan, vad sysslade du med? Före det så sysslade jag med musik då. Ja, och som kompositör och textförfattare? Ja, vi hade musikaffär i Sveg och jaha. Jag drev dansband i 16 år ja. Också. Ja. Så att musiken har varit en stor del av mitt liv. Nu, Roland, ska du spela någonting äkta svenskt. Någonting som hör den här årstiden till. Sommar i Sverige. Ja, jag tycker att vi kan sammanfatta det mesta då av Sommar i Sverige just i sången om Sommar i Sverige, som jag kallar den. Ja, och du sjunger den och du har skrivit melodi och text. Har du? Ja, jag har gjort text och musik på allt på den här utgåvan. Ja. LP-utgåvan, ja. Lycka till, säger jag. Tack för det. Trevligt. Karusell sänds i repris på måndag morgon klockan 7. Ett nytt direktsänd karusell med Kari Storekare på måndag klockan 18:30. Och nu ska vi återvända till Berns sommarveranda. En repris från igår, Sten Hedman och Berns direkt.
varmt välkomna till Berns veranda i Stockholm, mitt i Stockholm. Mitt i den blomstertid som redan har kommit. Där ser vi park, det gamla katthavet, runkar av gröna växter och blommor. Och den här blomstertiden är nu ytterligare accentuerad i och med att de flesta skolor i vårt land, i Sverige åtminstone, idag har haft examen, så nu är det sommarlov. Men vi på Berns veranda tar inte sommarlov. Här är det fullt av folk som ni kanske ser bakom mig. Ni ser debattörer, ni ser artister, posörer, konstnärer och ni ser och hör Perssons pack. Ja, Perssons pack. Det låter mycket bättre än vad det låter, så att säga. Perssons pack låter ju inte så trevligt, men det var ett väldigt trevligt pack. Mats Aronsson heter mannen som står bredvid mig här. Välkommen. Tack, tack. Han är konstnär. Och Mats, du ska få en speciell uppgift ikväll. För att här bakom oss har vi en duk. Det kallas duk på konstnärsspråk. Och här ska du för oss ikväll få skildra kvällens diskussionstema på det sätt som du kan som konstnär och med dina tunga, vackra oljefärger. Hur känns det? En utmaning. Bra tema. Du vet temat, det har vi skvallrat lite före, för temat är faktiskt svartsjuka som vi ska diskutera ikväll här i samtalsgruppen. Och det ska du försöka illustrera på något finurligt sätt. Mm. Hur ska du göra? Ja, vad ska jag säga? Jag tycker att det är ett bra ämne, som jag sa. Förvånad över att jag inte kommit på det själv tidigare, så det känns... Ja, vem har inte erfarenhet av svartsjuka? Verkligen. Och svartsjuka har en känsla av är lätt... Det är lätt att det blir svart och mörkt. Behöver det bli det? Nej, det behöver det inte bli. Så ser inte jag på färg. Som att mörkt är mörkt, om du frågar mig. Vem är Mats Aronsson då? Målare sedan 10 år tillbaka, skämtecknare sedan lika länge ungefär. Fast ikväll blir det svartsjuka, det är inte så mycket att skämta om egentligen. Jo, det kan det mycket väl vara. Fast jag skämtar mer när jag tecknar när jag målar. Ska du sätta igång då? Du har förberett lite med färger. Ja, blandat. Du har blandat färger. Ja. Det här är saker som kommer att ta enormt lång tid att torka sen, vet jag. Ja, det får nog stå här på verandan och vecka i alla fall. Då låter vi dig börja, tycker jag. Kör hårt. Mångårig forskning ligger bakom det nya bantningsmedlet Biosyn Kombi. Fiber gör dig mätt och minskar ditt sötbehov. Du äter mer. Mineral ökar kroppens ämnesomsättning och förbränning av fett. Du går ner i vikt. Vid vanlig bantning går du snabbt upp i vikt igen. Med Biosyn Kombi går du lätt ner i vikt och håller vikten. Fiber, en timme före maten. Mineral till maten. Beställ nu. Biosyn Kombi kostar i Sverige 199 kronor, i Norge 209 kronor, i Danmark 212 kronor och i Finland 169 mark. Ring och beställ nu. Sverige 0587 145 40, Norge 039 722 60, Danmark 42 23 60 32, Finland 961 16 72 20. När Mats Aronsson ägnar sig åt sin konstnärliga verksamhet där borta i hörnet, så har vi samlat vår samtalsgrupp som alltid sitter vid de här borden. Det är inte samma grupp varje gång, utan vi väljer folk efter ämne lite, ska vi säga. En samling utvalda människor alltså. Välkommen Sixten Herrgård. Välkommen Carina Hedenberg, som är kritiker, journalist, översättare. Välkommen Per Mattsson, Dramatens skådespelare, filmskådespelare.
Och välkommen Alexandra Charles. Tack. Som vi kallar numera för nöjesarrangör, festfixare, tidigare nöjesdirektör inne i Stockholm under många år. Det stämmer, ja. Tack. Då har vi grundat hela starten för allting här. Och temat ikväll är alltså svartsjuka. Och jag vet att vi har haft många inbjudna som har varit tvungna att tacka nej att vara med. För att de säger att ämnet svartsjuka är så infekterat och inflammerat så att jag vågar faktiskt inte vara med och diskutera det i tv. Men det här är fyra modiga personer. Tre vågade livet. Ja. Ni fyra, förlåt. Vem ska börja och tala om? Vem ska analysera svartsjukan först? Vad är svartsjuka egentligen, Alexandra? Ja, vill du börja? Nej, men börja du, Per. Nej, jag har funderat på egentligen två stora saker om svartsjuka. Antingen är det den här förtvivlade skräcken att bli övergiven. Eller är det att man sysslar med överföring. Att man tror att en partner man är tillsammans med är lika otrogen och skum som man själv. Det är de två stora huvudblocken, tror jag, inom svartsjuka. Vad säger Alexandra då? Ja, jag håller inte riktigt med dig här. Jag tror att jag har också tänkt mycket på det här med svartsjuka. Därför att det skäms jag lite för att säga. Och jag har kämpat mycket med min svartsjuka. För att jag är ganska svartsjuk av mig. Men jag var det mer förr än vad jag är nu. Och det är jag stolt över att säga samtidigt. Jag tror att svartsjuka bottnar i om man som liten inte får ett gott eller lyckas bli med ett gott självförtroende. Otrygghet. I mitt fall tror jag att det stämmer i alla fall. Jag känner att man är rädd för att man inte ska vara tillräckligt bra. Att man inte har de kvaliteter, de kvalifikationer som person eller som kvinna förstås, som tjej, som man tror att många andra har. Och därför blir man osäker. Och är du osäker på dig själv så är du också osäker på din partner. Och då är du väldigt rädd för att mista din partner. Å andra sidan låter det lite rationellt för vad det är, för att du är mycket, mycket mer passionerad än så, och din svartsjuka står då i nivå med det övriga. Jo, men jag tror om man... Och sen sitter vi här i den gyllene yngre medelåldern och mitt i någonstans, och det är därför vi har vågat ställa upp. Jag menar, hade du frågat samma fråga för 10-15 år sedan så hade jag inte ställt upp heller. Det är ett känsligt ämne. Vad säger Karina som är lite yngre än oss andra? Jag tror svartsjuka definitivt har med rädsla att göra, men framförallt så att man kan bli av med den med mognad självfallet. Men svartsjuka tror jag mycket har med makt att göra faktiskt. Äganderätt. Äganderätten. Och det tror jag är nästan den allra viktigaste. Därför att om man förknippar kärleken som jag gör mycket, det är den här viljan att vara utvald som alla människor har. Du pratar om utvald i yrkeslivet, utvald i en viss situation. Utvald denna afton. Och när man inte längre känner sig det att försöka komma över det, tror jag, det är att bli befriad från både svartsjuka och äganderätt. Jag läste häromdagen, det var någon debatt med Malena Ivarsson, tror jag, där det just sades att utan lite svartsjuka så har man ingen krydda i sitt kärleksliv, och att det är en komplimang att någon är svartsjuk. Jag vet inte riktigt om jag håller med där, för det kan bli mer plågsamt än smickrande med svartsjuka. Jo, men det tror jag kan bli mer plågsamt. En viss beundran, smicker, vi alla faller för det, tror jag. Nej, men jag behöver inte höra att man är vacker eller intelligent eller så. Nej, det är klart. Men tänk om din tjej eller kille absolut inte bryr sig om vad du har för dig, hur du beter dig, om du är borta, kommer hem, frågar inte vad du har gjort eller hur det har varit eller vad som har hänt. Så tror jag att man tar det som en väldig likgiltighet. Att det inte finns ett intresse för dig som är tillräckligt stort för att man ens ska fråga. Jag menar, det är klart att man vill inte att partnern ska vara svartsjuk, det är det jag säger. Men jag tror att det Malena hade skrivit tydligen då, att man tar det som en komplimang. Jag tror jag förstår vad hon menar, nämligen att man vill ändå känna att om man, för vi driver ju alla ett spel, eller hur? I alla relationer så är det ju ett spel mellan... Det är ju inte alltid med kärlek att göra svartsjuka. Det kan vara med makt, ägande, rätt, allting som det. Jo visst. Jag menar, det där med att ligga och lyssna på att det ska stickas in en nyckel i nyckelhålet. Ja. Och man ligger hela natten och kan inte somna. Mm. Och jag menar, jag tror inte fantasin någonsin har sådana enorma vingar som när man ligger där i mörkret och försöker somna. Va? Nej, det håller jag med om, absolut. Hur många har vi här? Fyra.
kan erkänna eller förneka att ni är svartsjuka. Svartsjuka. Alla är svartsjuka. Var. Men var. Men jag tror också att det har en del att göra med temperament. Jag menar, somliga människor, alla har vi ju temperament förmodligen, men mer eller mindre. En del av oss har lärt oss att behärska oss väldigt. Att lägga band på våra känslor så enormt. Just det. Så att vi förmår inte. Vi bara vet att vi får inte visa att vi är svartsjuka. Ett exempel i Farligt begär. Den här filmen som gick förra året. Ja. Där älskarinnan blir svartsjuk och terrar familjen. Det är ju plus pjäser. Jag menar Otello. Vad större svartsjukesymbol finns det inte än Otello? Ja, nu talar ni om Otello. Nu ska vi tala om... vi ska gå in på lite musik. Vi ska be Rickard Karlsson att illustrera med sång och musik. Detta, ja, ett inlägg om svartsjuka kan vi väl säga faktiskt. Rickard Karlsson sjöng om kärlek. Och kärlek är väl i grunden ändå det som är basen för all svartsjuka. Det kan man väl vara överens om. Eller är jag fel där? Nej, jag tycker nog att besatthet och passion behöver inte ha så mycket med ordet kärlek att göra. Och blir du besatt av någon och känner du enorma svallningar och passioner för någon, så kan du vara blodigt svartsjuk också. Jobbigt är att vara svartsjuk. Vi har ju Det är en urkraft. Och jag kan bara säga att Strindberg till exempel, som har skrivit några av de mesta svartsjukedramerna, han gjorde på fullt på riktigt så att han gick runt och samlade in ormar ute på Runmarö när han var gift med Siri von Essen. Och så samlade han dem i en korg och så släppte han loss dem under huset. Och så talade han om för henne att nu har släppt loss alla ormarna så vi inte skulle kunna smitta ut genom fönstret. Det är svartsjuka. Sån är Per också, tror jag. Du ville berätta en historia, Per. Nej, först tänkte jag dra upp en gammal stadshemlighet här. Det är att Lill, Alexandra och jag för 15 år sedan, eller 17 var det. Ni också? Ja. Vi hade en historia och det började med att jag fick betala 30 kronor entré för att träffa Alexandra varje kväll. Det är kärlek. Ja, just det. Men sen gick hon runt och var så trevlig och pussade alla killar. Och jag var vild av slags svartsjuka. Men det var ju vi som gick hem sen på natten. Men det är preskriberat nu. Men däremot har jag förstört praktfullt några middagar och nyårsaftnar. Bland annat en gång när jag var förlovad eller gift med någon så
upptäckte jag plötsligt att hon satt och tittade så där, vet, så där. Du vet, ibland är det ögonen som är, ger upphov till mest bestialiska tankar. Hon satt och tittade på en människa och jag sa till, vad håller du på med? Vad tittar du på? Nej, men du tog, jag tittar inte på någon, sa hon. Och det ökade, det blev värre och värre. Det var nyårsafton. Och jag förstörde fullständigt denna nyårsafton. Och framåt 10:30 tiden så tog den här otyglade besten som finns inom en då, som man inte kan kontrollera. Den tog över fullständigt. Så alla lämnade nyårsafton vid 10:30 draget ungefär. Va? Och vi grälade våldsamt. Sen för 10 år sedan, för några år sedan, träffade denna gamla flickvän igen. Och det har legat och gnagt för att hon förnedrade. Du knäpp, sa hon. Du knäpp, jag har inte gjort det. Och alla sa nej, lugnare och sådär. Nu för några år sedan träffade jag henne. Och det första jag frågade var, hörru du, den där nyårsafton, kommer du ihåg den? Ja, visst fan tittar du på den där killen sådär. Och då sa hon, ja. Och då jag hade rätt. Och frågade, varför, frågade jag. Jag vet inte. Vi var liksom nyförlovade eller nygifta. Jag kan titta på andra för det. Ja, men inte sitta. Hon gjorde, hon gjorde ja, det här. Ja, ville förmodligen testa mig eller... Jo, men det är det här spelet. Hon kan väl vara intresserad av att titta på andra läckra killar fast hon är förlovad med någon. Jo, men inte alltså, så. Ja. Nej, det är inte något som pratar om det här. Det är fruktigt att prata om egentligen. Det är någonting som i sig är så ologiskt. Man försöker, det är så ologiskt, svartsjuka, man har inga, man sitter här, det är så lätt att prata om det upplever jag själv. Det är lätt att jag känner att erkänna att jag är svartsjuk, det ska gudarna veta att det finns tillfällen där man tolkar blickar och sådär. Grälar du, smäller du hårt i huvudet? Det är väldigt olika. Till att börja med mår man ju väldigt dåligt. Man får ju den här demonen som du säger som gör så ont. Och vi pratade lite innan här, Sixten och jag, och sa just att inbillningen är värre än vad som har hänt. Oh ja, oh ja. Och att det egentligen det mest plågsamma, det är inte, det är lättare att ta på någonting som har skett än de egna fantasierna tyvärr. Ja, och de är det svåra, ja, de sitter här och de är det, att driva ut dem, det är någon slags privat djävulsdrivning nästan, så kan jag uppleva när det är som värst då. Exorcism, ja. För det man har sett, det kan man ta på, det kan man sätta ord på också. Eller konstatera. Det är konstigt, just sådana grejer som du berättar nu och Jag blev en gång förstörd en hel kväll på gamla Alexandras. Oh. Inte på gamla Alexandra. Därför att, någon skickade en flaska champagne till min dåvarande fästmö. Ja. Och jag blev så fruktansvärt rasande och förbannad för att någon dristade sig till utan att fråga mig om lov och skicka champagne till henne. Så att, det blev ju ett jätteliv och sen lämnade jag krogen. Men det är inte oftast att det rent är utfört sexuell otrohet som framkallas svartsjuka. Det är den lilla beröringen kanske, eller blickar. De fantasierna eller bilderna är mycket värre än om man skulle ärtappa någon i en säng med någon. Hur är det för er andra att träffa gamla avlagda då? Gamla avlagda? Ja, jättekul. Men tillsammans med den nuvarande? Tillsammans med nuvarande, det kan vara mycket känsligt. Ja, visst. Ja, det behöver inte vara det. Känner man sig svartsjuka då? Nej, det tycker jag inte. Jag frågar Per. Ja, förlåt. Om jag känner stinga svartsjuka när jag träffar Alexandra. Med sin nya man? Nej, det gör inte. Det gör inte. Nej, men det är ju så länge sedan. Ja. Det beror ju också på hur man skiljs åt. Jag menar, hur man, eller hur? Ja. Om det slutar med en tragedi, att man bråkar, eller till exempel att man skiljs därför att det blir en fruktansvärd svartsjuk-scen. Ja, vi blir ju vänner, som tur. Ja, då plötsligt kan man ju träffas och umgås hur mycket som helst. Ja. Men om det slutar med någonting pinsamt eller ett jättegräl, det är klart att då är det ju hemskt att träffas igen. Ja, då kan du hålla livet ut, den känslan. Den känslan, ja. Jo. Men hörni, om det sitter någon nu och tittar på det här och lyssnar på det här och säger... Är det någon som ser det? Ja, det hoppas jag. För att de kommer lära sig mycket. Och om de säger, hur ska jag göra? Jag är 23 år. Hur ska jag göra för att bota min svartsjuka? Ni som är erfarna, åtminstone tre riktigt erfarna, en Carina är lite mindre erfaren. Hur ska man då göra? Kan man bota företeelsen svartsjuka överhuvudtaget? Eller är det bara... Jag vill bara en gång säga att jag har försökt att arbeta med svartsjuka. Och genom att bygga upp, hur man nu gör det, men jag har försökt bygga upp mitt självförtroende. Så att jag inte ska känna mig så osäker och ha ett så pass dåligt självförtroende som jag upplever att jag hade då, säger jag då, i 20-årsåldern.
genom att ja, prata med sådana som jag upplever är klokare än jag själv om de här problemen. Genom att diskutera det med väninnor, genom att även tala med fästman eller boyfriend om det här med svartsjuka. Att försöka prata bort det så att det inte är ett tabubelagt ämne. För jag menar, om man aldrig kan tala om det, då blir det bara värre och värre och värre. Infekterat, ja. Sitt, men att försöka att ta fram det på ett vid ett tillfälle när det inte är infekterat. När man alltså inte är svartsjuk, utan man bara vill diskutera det som vi gör här. Jag förstår vad du menar. Du menar egentligen att man ska i vår ålder leva ett liv i sanning. Ja. Att vi skippar lögnerna, de där små... Tror du inte det? Du kan väl inte tala. Om du talar, folk som säger att jag är ärlig att tala sanning, de sårar folk, de kör över folk. Jo, men sanning kräver också en känslighet. Jag tror att man ska tala om allting. Tänk om du skulle sätta dig ner och tala om sanningen om hela ditt liv hittills. Ja. Till din nästa stadiga par. Till att börja med det. Sanning och konsekvens. Det tror jag framkallas svartsjuka nämligen. Om du ska berätta ärligt om ditt liv. Det är svartsjuk på det definitivt. Ja, man ska ju inte berätta allt och för mycket. Det kan ju också ställa till... Nej, det är inte så jag menar. Utan jag menar, om man går in i en relation, jag menar vi i vår ålder nu, så måste den liksom bli djup och kanske exempelvis hålla livet ut. Och då tror jag man måste leva ett liv helt utan lögner. Tror du inte det är tvärtom då? Att man, när man är yngre så drömmer man om den där varaktiga stora kärleken. Ju äldre man blir så inser man att den får man jobba lite för själv. Jo. Den finns inte som ett slutmål menar jag, utan den är lättast att uppleva när man är ung, oerfaren och svärmisk. Jo, men samtidigt så tycker jag, jag vet inte vad Carina säger, men när man var yngre så kände man, även om man var aldrig så förälskad och aldrig så kär, så kände man ibland i alla fall att man var nyfiken på livet, nyfiken på andra människor. Inte nödvändigtvis för en relation, men jag menar, nyfiken på andra människor. Jag tycker när man har levt lite, eller hur, så har man ändå lärt känna sig själv om inte annat ganska bra. Och därigenom känner man vad man vill ha ut av livet. Och därigenom tycker jag man har lättare att bygga en stadig, bra, djup relation. Ja, det tror jag också. Man kan sortera bort så mycket saker. Jo, som inte... Det är en god vän med någonting, förlåt mig. Nej, som säger bara att man kanske inte alltid vet vad man vill ha, men man vet mer och mer vad man inte vill ha. Det underlättar lite. Sen kanske man går i blindo också, och överraskningar finns kvar. Jag hoppas till Gud att man går i blindo hela tiden. Jo, men... Nej, man vet ju aldrig allting, man har aldrig alla svar. Är svartsjuka där med någonting som försvinner med åren? Nej, man lär sig hantera den lite bättre med åren. Men jag tror inte att den försvinner överhuvudtaget. Nej, det gör den ju absolut. Man måste lära sig få ett bra förhållande med sig själv. Sen blir det svårt om man blir svartsjuk på sig själv. Men uppsöker man inte det? Uppsöker man inte det som i regel ger en svartsjuka? Det är som Billy Holiday, it's a pleasure to be sad, som hon säger. Jag undrar om det inte ligger mycket där i också. Men det är destruktivt någonstans. Ja, att man återvänder även om man får den här... Jo, jag menar, man bränner sig gärna ett par gånger. Personen minskar inte, åtminstone upplever inte jag det, när man blir äldre. Och där det finns passion, där finns det ju någonstans svartsjuka. Mm. Därför att du vill inte att den andra ska tycka att någon annan kvinna är lika fantastisk eller underbar eller härlig. Och då vips är man svartsjuk. Men man lär sig på något sätt att... Det är en destruktiv känsla tror jag, och därför försöker man ju att lägga band på sig och undvika det. Sen finns det ju vissa som lever i fasta, trevliga förhållanden därför att de tycker det är för jobbigt att slänga sig ut i såna här passionernas vall. Och då väljer de en partner som de kan leva tryggt och lugnt med resten av livet. Absolut, det finns många. Och det är lite rädsla från, och jag tycker det är spännande att ta det här språnget från den högsta klippan någon gång. Med vad det innebär. Krossas mot klipporna eller hamna i havet eller vad. Och det kan vi väl erkänna. Det tror jag säkert alla här har gjort sig skyldiga till att ibland för att väcka någon eller för att väcka någons intresse såklart att då gör man ett utspel som man vet förmodligen kommer att resultera i att den andra parten blir lite svartsjuk. För att på något sätt istället för att ta fram och vifta med en flagga så gör man det? Nej, jag gör heller någon svartsjuk. Ja, men hellre ett passionerat kaos än en uppgiven halvjummen. Det tycker jag var bra. Hellre ett passionerat kaos än en uppgiven och
oorintresserad tillvaro. Ja, det är ett bra slutord tycker jag i den här lilla fickdebatten. Alexandra Charles, Karina Hedenberg, Sixten Herrgård, Per Mattsson. Vi ska få ytterligare ett inlägg av en herre som heter Johan Wahlström. Svartsjuk? Ja! Alltså, det skulle aldrig falla mig in att ägna mig åt något så trivialt som svartsjuka. Nej, nej. Ja, jo, det är klart att det var en gång som jag var lite svartsjuk. Ja, det var så här. Att Gittan och jag, eller Gittan det är min fru, vi hade det bra tillsammans. Vi hade en fin relation och ja, ända tills han dök upp i tv-rutan. Han, den där självsäkra, arroganta typen. Och Gittan, hon satt bara som klistrad framför rutan varje gång han var med. Ja. Och när han inte var med så pratade hon bara om hur sensuell och charmig han var. Dessutom rökte han hela tiden. Ja, hon glömde mig helt. Hon var helt enkelt kär i honom. Ja. Ja, jag försökte varje gång han var på tv att dra uppmärksamheten till mig så jag ropade: "Åh, Gittan, hallå, jag älskar dig, Gittan." Hon hörde mig inte. Hon såg inte. Alltså, det gick så långt så att jag tog fram mina gamla Tarzan-badbrallor. Ja. Drog på mig dem och hoppade fram och tillbaka framför tvn och utstötte det. Och så, ja, då tittade hon upp i alla fall en kort stund och sa att det var bra att jag påminde henne om att hon måste vattna fikusen. Vattna fikusen, va? Jag ser sen titta om på honom igen med ett fånigt leende på läpparna. Men då var det jag som tog upp kampen med honom där på tiden, va? Så alltså, jag började i smyg att öva mig på att gå som han, se ut som han, prata som han. Jag till och med började röka som han, va? Och efter 5 limper cigaretter och 2 astmaanfall så tyckte jag att jag började få in snitsen. Så jag tänkte, en morgon tänkte jag så här, nu eller aldrig. Jag gick upp, gjorde frukost, sen försökte jag se arrogant ut, jag tände en cigarett och så gick jag in och väckte Gittan och sa: "Du, Gittan, nu är det så här att frukosten är klar. Och om du vill äta den eller ligga kvar i sängen, det skiter jag fullständigt i, för nu går jag och arbetar." Min lycka var gjord. Gittan studsade upp i sängen och skrek: "Åh, Jörn, min egen lilla Jörn, jag älskar dig." Ja, vi hade en lycklig tid tillsammans. Fast det är klart att grannarna trodde att jag var galen, för varje gång jag mötte brevbäraren så sa: "Jag vill bara tala om att postverket och alla brevlådor skiter jag fullständigt i." Ja, fast sen var ju olyckan framme igen. För hon tröttnade på sin lille Jörn och blev kär i någon som hette Harry på tv. Som hade kinen vit i tända, som var ännu mer källsäker och som rökte ännu mer än Jörn. Dessutom var han väldigt solbränd. Och jag får ju blåser på hela kroppen när jag går ut i solen. Men skam den som ger sig, jag tog upp kampen med honom också. Och efter bara en vecka så kunde jag prata precis som han. Och gick omkring och var alldeles kinande hela tiden så här. Ja, sen bytte hon igen förstås, men jag hade ju lärt mig. Alltså, hon bytte till en annan kille och blev kär i honom. Men då satt jag så här framför frukostbordet på morgonen. Att, ja, det är så här att här nere i Paris är det ett strålande väder. François Mitterrand är strålande och själv är jag på ett strålande humör. Över till studion. Det är klart att jag var svartsjuk, det är klart. Men jag tycker man borde kunna vaccinera alla människor mot svartsjuka och avundsjuka, för det tar ju sån tid. Va? Men nu är det kört. För nu har hon blivit kär i en man som jag aldrig kan ta upp kampen med. Därför jag har en gammal utsliten Saab. Och jag har inte råd att byta till Volvo. Jag tänker inte ha 2 armbandsklockor på mig. Dessutom vägrar jag att operera om min lilla näsa. Kort sagt, jag kommer aldrig få näsa för bilaffärer. Så jag får väl vara svartsjuk istället. Perssons pack. Ja, Mats, du jobbar vidare med temat svartsjuka här på den här oljemålningen. Ska du berätta lite om vad som har hänt här? Ja, jag har gjort en haj då. Och just nu håller jag på att jobba med målningen upp och ner. Så det ser lite konstigt ut och det brukar jag göra ibland för att kunna jobba abstrakt även med ett föreställande tema. Va? Så man kommer bort lite från tankar sådär. Här finns en antydan till en liten rädd hare då. Ja, jag vet. En haj som än så länge är upp och nervänd. Ja, det står inte. Nej, jag förstår det, men än så länge. Och så är en liten rädd hare. Och så är det ett mörkt, blått någonting. Är det vatten eller vad är det? Nej,
snarare än, jag har liksom försökt få en djup blå färg bara för, ja, djup. Det kan vara himmel eller? Eller helvete. Eller helvete. Himmel eller helvete, snarare helvete säger du. Och det här målar du olja nu. Och det var, jag vet inte om du har hört så mycket, du har varit upptagen om att måla. Ja, så jag har inte hört något. Det är kanske lika bra det. Det spelar ingen roll, jag hör aldrig något när jag målar. Du är helt utesluten eller utstängd från verkligheten? Ja, instängd i målningen. Jag önskar dig lycka till, Mats Aronsson. Fortsätt att måla. Jag kommer tillbaka till dig, för nu ska jag gå på ett annat uppdrag och träffa en hemlig agent. Jaha. Ursäkta mig. Hamilton, I presume. Heter det så? Ja, det är det. Carl Gustav Gilbert Hamilton, I presume. Här är Stellan Skarsgård som blir, vill säga, en svensk, blir du arg om man säger en svensk James Bond? Jag blir inte arg, det är så lite jag blir arg för, men jag tycker i och för sig inte att det är en riktig beskrivning eftersom James Bond är en betydligt mer självironisk sorts agenthistoria, så som den har utvecklats i alla fall. Jag menar, det är så tydligt på lek medan de här Carl Gustav Gilbert Hamilton-historierna som Jan Guillou har skrivit är mycket mer realistiska. Ja, vi ska alltså berätta att du har alltså filmat en av de romaner, av de tre romaner som Jan Guillou har skrivit om Carl Hamilton. Ja, just det. Coq Rouge heter den. Den första, och det är den som har blivit film, och den är ni klara med. Den är vi klara med. Och vad det, du menar att Carl Hamilton är en mycket riktigare person än James Bond någonsin var? Ja, det är lite, det är mycket trovärdigare historier. Jan Guillou är en mycket kunnig man som känner världen och känner olika underrättelsetjänsters sätt att arbeta mycket väl. Så att det är historier som hämtar sin näring ur verkligheten på ett annat sätt än de här fantastiska Bond-historierna med Dr. No och underjordiska baser och vulkaner som... Du är alltså Dramatenaktören, får vi säga det, som gick och blev filmstjärna och blev agenthjälte. Ja, det är det spännande. Att vara agenthjälte? Ja. Ja, man får ju se vid premiären om jag är hjälte eller vad det är. Men ja, det är ju spännande, för det, för mig så är det en helt ny form. Jag har ju gjort ganska mycket film. Jag har gjort ungefär 30 långfilmer tidigare. Men det här är den första filmen i den här genren, så att säga. Och jag var väldigt nyfiken på det, för att scenerna är ju helt annorlunda uppbyggda än vad de är i de filmer jag arbetat med tidigare. Där scenerna handlar om de inblandade och de är byggda efter ett psykologiskt mönster. Men här kunde man i den här filmen gå en hel dag och bara ha repliken "tror du det är han?" Och då får man försöka skapa en slags gestalt bara genom sin blotta närvaro, och det får vi se om jag klarar av. Vem är Carl Hamilton som människa då? Om man skulle presentera Carl Hamilton för tv-publiken nu, vem är han? Säger jag hur jag tycker han är, så begränsar man människornas fantasi så mycket. Så det, jag tror att det är bättre att var och en får gå och se filmen i så fall. Och se vad det tillför utöver vad boken har gjort. Finns det mycket Stellan Skarsgård i Carl Hamilton? Ja, det, ja, jag menar den personen Stellan Skarsgård. Jo, det är klart. Det är ju mig själv jag använder, men jag kan ju inte säga att jag normalt beter mig som Carl Hamilton. Jag är väl kanske lite öppnare för det första, och jag är inte fullt så våldsam i situationen, utan jag springer hellre än jag slåss, om jag säger så. Men det gör Carl Hamilton, tar gärna en fight. Ja, han är utbildad för att göra det. Och det kan man ju röra sig. Det roliga var ju att när Jan Guillou fick höra att du skulle spela Carl Hamilton, så sa han: jag tycker Stellan Skarsgård är lite för tung för den här rollen. Han verkar vara lite sparris-typ. Ja, blir du arg då? Nej, det blev jag ju inte. För jag förstår ju att när Jan Guillou har skrivit de där böckerna så har han tänkt sig en ganska satt, kraftig, mörkhårig man, sammanbiten med små händer, som heter Jan Guillou till exempel. Va? Och jag är ju inte särskilt lik honom kroppsligt.
Så du menar att det var, där, det var det som gjorde honom besviken? Som gjorde honom besviken? Ja, i så fall. Ja. På dig, så att säga. Ja, jag tror inte han var besviken, utan han gjorde ett oförsiktigt yttrande, kan man säga. Precis som jag gjorde nyss. Du, sen vet jag, för det hörde jag idag, att ni håller också på att göra en film där Carl Hamilton ska förhöras av konstitutionsutskottet. Ja, det är en rolig idé som Jan fick ganska nyligen. Att man skulle göra en liten tv-grej på en timme. Och den skrevs ihop mycket snabbt och mycket snabbt blev det produktionsbeslut och vi gör den nu på 5 dagar eller något sånt där. Carl Hamilton blir alltså förhörd inför KU och säger en väldig massa sanningar där. Om Stig Bergling? Om Stig Bergling, fast han är lite diskret där, men om mycket annat. Så det är nutidshistoria, lite faction mer än fiction där? Faction är ett bra ord. Det kanske man kan använda. Ja, jo då, det är väl nutidshistoria, men det är som allting. Alla de här böckerna som Gio har skrivit, de är så oerhört fullsprängda med fakta om olika organisationer och nationers relationer och så vidare. Så att denna uppdiktade figur, Carl Hamilton, rör sig ju i en mycket verklig värld. Det är en spännande värld. Ja, det är en spännande värld. Även för en skådespelare som heter Stellan Skarsgård. Även för mig, jag är mycket road att läsa de där böckerna. Tack så mycket. Nu ska vi få lite förtrolig information från Bettina Stewart. Varsågod. Himmel! Hur ska det gå för mig på söndagsmorgonen i fortsättningen? TV2 tänker lägga ner Kära söndag och ersätta det med ett barnprogram. Mm-hmm. Malena, vad håller du hus? Vem ska ge oss alla sköna tips som är underbart bra i fortsättningen? En 5-åring, kanske? Ja, Listeriet gick inte om sig igen. Den lyckliga heter Harry Lapinski. Nej, Portensky. Och lär har en kriminell bakgrund. Och vem har inte det nu för tiden? Och som vi alla vet så älskar ju Liz diamanter. Nu kanske hon får ta på en riktigt oslipad. Han kommer bli hennes 8:e man. Så det är du, Malena, och alla ni andra. Loredana Bertè, det italienska åskvädret, har tonat håret långt. En eftergift till Björn Borg, kanske. Mm-hmm. Jag vet att blondiner have more fun, men har hon haft det så tråkigt? Egentligen. Sivert Örnholm och Burt Reynolds har slagit sina påsar ihop. De vill stämma ett svenskt kabelnätsföretag för att deras porträtt har utnyttjat på ett negativt sätt. Men Sivert ser ut som han gör. Och vem kan blanda ihop honom med Burt Reynolds? Hans mamma, kanske. Till sist, en sista minuten gossip från Hollywood. Det påstås att Britt Ekland är med barn nu igen. 46 år gammal. Ja, det är väl ingen ålder. Se bara på Sara i Bibeln. Hon var väl över 90 år. Fast det kanske bara var skvaller. Vi ses nästa vecka. Samma tid, samma plats. Toodaloo. Även om det är en lite kyligt så här i försommarkvällen så det känns varmt här. Och en stor del orsak till det är Rickard Karlsson. Får man vara så insmickrande? Ja, det tycker jag. Det var trevligt. Rickard, det är värme på här också. Kan det, vara. Det tänkte jag inte avslöja egentligen för tv-tittarna, men okej då. Mm. Rickard Karlsson som just har avslutat Cabaré på Oscarsteatern i Stockholm. En bejublad session. Ja, det gick väldigt bra. Vi spelade 111 mer eller mindre fullsatta föreställningar, så det har gått fint. Du är dessutom en av de få svenskar på senare år som har blivit världsberömd i Norge, i Oslo. Där spelar du också musikal. Ja, jag var över och gjorde Les Misérables. Spelade Marius i Les Misérables. Delvis på norska, vilket är mycket skojigt tycker jag. Delvis på norska, helt på norska. Förlåt mig, ja. Helt på norska. Ja, helt på nynorsk var jag. Så det var lite speciellt, men det var väldigt roligt att få jobba i Norge. Jag tyckte väldigt mycket om det. Rickard Karlsson är alltså aktören, sångaren, musikalartisten som debuterade väldigt tidigt. Du var 17 år när du gjorde scendebut i Stockholm och kom direkt från Tranås i Småland. Mm. Och alla sa att det här blir någonting alldeles extra. Hur var det att uppleva det trycket?
Ja, det var väl både och, va? För att jag menar naturligtvis, när man är så ung då, så tycker man ju det här med uppmärksamhet och så vidare är väldigt roligt. Det är lite det man strävar efter i viss mån, men sen blev man väl lite äldre då. Det lugnade väl ner sig det där och man fick börja jobba i sin egen takt. Och det var väl viktigt, men ja. Har du kommit fatten nu? Ja, jag kanske har gjort det. Nu är Rickard Karlsson mogen. Ja, jag har nog en bit kvar då, men jag menar det. Nu har jag i alla fall, tycker jag själv, har hunnit fatt min egen ålder. Det var väl lite speciellt då, som jag var 17 år och kom upp till Stockholm. Och det gick ju väldigt fort och väldigt bra i början då. Så nu har jag väl kommit till fatt. Man frågar vad du tänker göra här näst? Ja, vad jag vet så jag ska göra en Europaturné faktiskt. Det är inte Richard Carlson European Tour, men jag ska vara solist i en stor kör som kallas för världens bästa kör. Det är en kör som har tagits ut genom audition i 26 länder och som nu ska göra Europaturné. Och då ska jag vara en av solisterna. Tycker jag låter mycket spännande. Det ska bli jätteroligt, mycket roligt, ja. Är det någonting du så här när du står nu som veteran, 24-årig veteran, säger, som jag skulle ha gjort annorlunda om man ska summera när man är 24, vilket är väldigt, väldigt tidigt i och för sig? Ja, jag vet inte. Jag har inte så mycket som jag ångrar så där. Det tror jag inte. Jag har inte så mycket att klaga på. Det har gått bra. Det ska låta bra. Då ska vi nämligen be Rickard sjunga en låt till och du ska ackompanjeras av Bengt Lindqvist. Och då säger jag bara varsågod. Ta över, mina herrar. Berns direkt sänds på nytt direkt med Sten Hedman på torsdag klockan 20 här i Nordic Channel. I studion invid här så håller man på och laddar upp inför ett nytt Top Gear. I kväll finns Modesty, Robin, Jailbait, Time Gallery, Eva Dahlgren, Judson Spence, en stor publik och många andra. Och medan de håller på att göra klart här så ska vi bege oss till varmare trakter. Det är dags att knäppa upp lite grann. Vi ska nämligen söderut tillsammans med Four Tops, Loco and Alcapulco och Videomix. Ja, mina damer och herrar, nu har det börjat dra ihop sig till den stora stunden. Nej, men aj, vänta, jag ska få något. Nej, har du berättat Tokyo nu? Det kommer nu. Har du berättat att vi har Modesty, att vi har Time? Oh, ja, men har du berättat? Vi har ju Modesty, Time. Ja, vi har Robin. Är det dagens program? Vi har Jailbait. Vi har Judson Spence. Och Judson Spence. Sanna Salomonsen. Sanna, det är hon ifrån Danmark. Från Danmark, ja. Och så har vi Eva Dahlgren också. Och Eva Dahlgren. Wow. Kolla! Hon tycker att Tokyo är fantastiskt, Eva Dahlgren. Hej! Jag heter Eva Dahlgren. Och jag är med i ett helt underbart program som heter Top Gear. Valerie, de kommer tillbaka senare i programmet naturligtvis. Och ifall någon missade det, ikväll Modesty, Time Gallery kommer tillbaka, Robin, Jailbait, och så har vi intervjuer med Eva Dahlgren, Sanna Solomonsen, Judson Spence, Lookalike och mycket annat här på Top Gear i högsta växeln som vanligt på Nordic Channel klockan 21 varje fredag. Det är skolavslutningsdag i Sverige i alla fall idag, så det måste innebära att det är sommar. Vi har i alla fall fått en massa bra ungdomar här i studion idag, eller hur? Ja! Och som vi hade tänkt börja med Robin nu i program, men vi får väl kanske ta någonting annat. Jag vet inte vad vi ska ta för något. Nej, men där är du! Där var Robin! Hej, kom fram! Jävlar, vilken lättnad! Jag visste inte vad jag skulle göra. Trodde här. Trodde du inte? Jag hade sagt att jag skulle vara här. Jo, men jag vet att du har det så tufft just nu. Du är ute och turnerar och jobbar. Jag vet, bara idag har du 3 olika gig. Men det är så det är. Det är rätt roligt. Du har varit i Nyköping i Sverige här, lite söder om Stockholm på eftermiddagen. Och du ska tillbaka dit ikväll. Du gör 2 grejer, inte bara en. Du orkar med. Mm,
vad är det du gör när du är ute? Jag åker omkring med tre dansare. Jag sjunger och de dansar. Mm. Och du är på som sagt två diskussioner. Jag måste ställa dig frågan. Hur är det här? Vill inte du ha tjejer i publiken? Alltså tjejer som inte nödvändigtvis är där med sina killar? Varför skulle jag inte vilja ha tjejerna där? Har du tjejer där? Du kanske ska hålla oj, med. Oj, jaha. Har du tjejer i publiken som ja, inte då. Som sagt, nödvändigtvis är där med sina killar? Det finns tjejer i publiken. Okej, jag kan medge att den första raden är killar, men sen så finns det ju tjejer också där. Mm. Och det är kul att sjunga för dem. Jag är kanske lite sexy, men det spelar väl ingen roll. Det kan man ju få vara, tycker jag. Kan ju tjejer och killar få vara. Mm. Du började med barbershop. Ja, jag hade faktiskt en egen sånggrupp. Mm. Och vi åkte runt. Det här. Ja, men jag tycker om att prova på olika saker. Mm. Och du läser ekonomi ja. På universitetet. Mm. Ja, den här terminen har jag inte hunnit med till studier. Kan jag tänka mig. Nej. Och din singel, Girl of Today, ja. Släpps i utlandet också? Det gör den här veckan i sex länder, så det är jättekul. Hur ska du konkurrera med Samantha Fox och Sabrina och alla? Jag konkurrerar bara med mig själv. Det låter bra, ja. Robin. Vi ska höra Girl of Today om en liten stund. Så om du går upp till platsen så ska tackar. Snart höra det. För att i USA just nu går folk faktiskt på bio och löser ut biljett, inte nödvändigtvis för huvudattraktionen, alltså filmen, utan de går dit för att se en viss trailer för filmen Batman. Och en av huvudrollsinnehavarna är självaste Jack Nicholson. Han är joken i Batman. Filmen går inte upp förrän i oktober. Och ikväll i Sverige, i alla fall på en del svenska biografer, visas trailern för Batman också. Men du minsann behöver inte gå på bio ikväll, för att du som tittar på Top Gear får se den här i Top Gear ikväll. Vicki Vale. Hi. Bruce Wayne. And what do you do for a living? I'd like you to handle this operation personally. Me? Nice outfit. Hold on a second. I can't make it then either. I've got a very important meeting today. Don't kill me! Don't kill me! Don't kill me, man! What are you? I'm Batman. Lieutenant, is there a 6-foot bat in Gotham City? Alfred, let's go shopping. Jack is dead, my friend. You can call me Joker. I feel a little drunk. And you're not anything. Hey, one drink and I'm flying. Wing freak terrorizes. Ditt horoskop för nästa vecka satt samman av Top Gears egen astrolog, Po. Vären. Du har vanskelig för att bestämma dig nu. Det är en uvant situation för dig, så ligg lavt. Tyren. Du kommer till att anstränga dig för att uppnå harmoni på det känslomässiga planet. Inte tänk på att ärta någon. Tvillingarna. Nu är du säker på dig själv. Tänk klart och känner dig mentalt stark. Det är också något andra människor lägger märke till. Krebsen. Detta är en tid då kärlekslivet är på topp. Pass på och utnyttja situationen. Löven. Var varsam med viktiga avgörelser hela uken. Och jomfrun. Detta är en avslappnande tid. Ting som händer där nu grunnas stort sett andra människor. Hello, this is Paul McCartney and you're watching Top Gear. Och de andra stjärnbilderna i Paul's horoskop kommer senare i programmet naturligtvis. Paul Simon uppträder på Globen i Stockholm den 20 juni. Och vi har fått 4 stycken biljetter till den konserten av arrangören Emma Telstar. Och nu är det dags! Nu ska du ringa till det direktsända programmet Top Gear, i alla fall om du tittar nu på fredag kväll, det vill säga, och inte på reprisen på onsdag. Ring vårt telefonnummer om du kan svaret. Den där andra mannen som var med där, Paul Simon, i videon You Can Call Me Al. Han är ju mycket känd, alla känner igen honom från alla filmer. Vad heter han? Kan du det? Ring vårt telefonnummer nu, så kan du vara, om du är först, de första två vinner 2 biljetter vardera till Paul Simons konsert den 20 juni på Globen i Stockholm. Ja! Yeah.
Tack så mycket, Modesty. Hej Peter, välkommen. Ni kommer ju från en relativt liten stad norr om Stockholm. 2 timmars bilfärd från Stockholm, Gävle. En och en halv, ja just det, som du kör. Ja. Just det, det har vi pratat om. Ni skriver och producerar själva. Det stämmer. Och ni tänker inte i en framtid överlåta det till någon annan kanske? Eller andra? Nej, det tror jag inte. Det finns inga planer på det. Nej. Ni har ju haft lite hjälp i alla fall med någon låt. Den har mixats i London från den nya LP:n Pieces of Modesty. Det stämmer. Vi har haft hjälp av en producent som har jobbat med Peter Gabriel bland annat. Som heter Steven Stewart Short. Mm. Plus att vi har haft hjälp på LP:n också. För övrigt, större delen av Jeremy Allen. Ja, just det. Och han har ju jobbat också med Trance Dance. Och apropå Trance Dance. Ska ni ut och turnera med dem? I juli, tror jag. Juli, augusti, någonting där. Några punktgig ska vi göra. Ja, hur känns det? Men känner ni dem? Ja, vi känner dem. Det ska bli jättekul. Ni är faktiskt ju stallkamrater, samma skivbolag och allting i alla fall. Ja, det fall. Ni borde känna varandra. Det stämmer. Och ni turnerade ett par månader i vintras, var jag för mig. Ja, vi turnerade 6 veckor i vintras. Ja, hur gick det då? Det var jättekul. Mm. Mycket det var nyttigt. Ja. Mycket nyttigt. Var det första gången eller? Första riktiga turnén. Ja, just det. Och från LP:n Pieces of Modesty har ni släppt en ny singel. Stämmer. Den är inte riktigt släppt än. Den släpps månadsskiftet här juni, juli. Ja, det är farligt. Är det inte det att släppa nya plattor på sommartid? Det är med att vi ska turnera då tillsammans med Trance Dance. Ja. Och vi har en video som går upp på klockbutikerna går hela sommaren. Mm. En video på vår kommande singel som heter Say a Prayer. Mm. Så kommer det gå hela sommaren. Så vi tyckte det var läge att släppa den i sommaren. Och LP:n vet jag bland släpps i olika länder. Filippinerna, Tyskland, Spanien. Men också i övriga Skandinavien. Och det är intressant för våra tittare i Norge, Finland och Danmark. Absolut. Ja. Så att den kommer att finnas ute för dem också. Det gör den. Och, men ni har inga planer på att turnera i de länderna än så länge? Inte än så länge. Nej. Jag måste bara fråga en sak. Ballader, är ni speciellt förtjust i ballader? Kan ni bli det? Det kan vi säkert bli. Ja. Jag bara undrar. Och sen undrar jag en liten punkt på innerpåsen på en skiva här. Save the world, they want to destroy us. The important thing is not what the artist had in mind to begin with, but at what point he decided to stop. Vad menar ni med det? Ett citat ifrån någonting? Ja, det. Det är ett citat som talar för sig själv, tycker jag. Ja. Det är ett väldigt bra citat, så därför och hade vi med. Och någonting som ni ställer upp på i alla fall. Ja, absolut. Jag kastar bort skivan för att jag tänkte ställa en fråga till dig, Peter. Du känner till Polisskolan-filmerna. Ja, just det, det gör jag. Vet du hur många som har gjort? Det är väl, och det är väldigt massa, vet jag. 5, 6 stycken. 6 tror jag. 6, alldeles rätt. Du vinner en tröja. Oj. Som ser ut sådär. Som jag har på mig alltså. Visst är han? Ja. Och det innebär, jag har faktiskt fått 10 stycken från filmbolaget som har Polisskolan 6, Warner Brothers. Och du har en nu, jag har en. Det innebär att jag har 8 stycken till sådana här tröjor att locka ut. Kolla nu, vi har en filmbevakning här på Top Gear. Filmparaden, det kommer här nu. Kolla ordentligt nu, titta och lyssna noga på filmparaden. För att under filmparadens gång får ni svaret på en fråga jag kommer att ställa efter. Och de första som skriver till vår adress, till Top Gear, Nordic Channel Box 34 182 71, Stocksund. De första 8 med rätt svar som vi drar ur högen under veckan vinner en sån här härlig Polisskolan tröja. Filmparaden! På slutet av den sista filmparaden före sommaruppehållet ska vi träffa 3 stycken från Polisskolan-filmerna. 10 denna gång, Iron Eagle 2. Charles Chappie Sinclair leder ett handplockat team för att utföra ett superhemligt högriskjobb. På 9:e plats, 3 filmer igen. New York Stories. De 3 episoderna är regisserade av Francis Coppola, Martin Scorsese och Woody Allen. 8. The Running Man med Arnold Schwarzenegger som möter okända faror i ett gladiatorspel år 2019. Denna film är redan ute på video i Sverige men går för fulla hus på biograferna i Finland. Boy. Lucky he didn't kill you too. Or rape you and kill you. Or kill you then rape you. Conflicts between your estate and the network.
En vadslagning mellan Michael Caine och Steve Martin för att avgöra vem som ska få fortsätta charma och leva på de rika kvinnorna på en liten ort på den franska rivieran är filmparadens sjua, Dirty Rotten Scoundrels. $50,000! Out of your league. All right. I could use $50,000. First one to get $50,000 out of her. På sjätte plats, Ett skrik i mörkret, där Meryl Streep som mottog priset för bästa kvinnliga huvudroll vid Cannes-festivalen spelar en mor anklagad för att ha mördat sin egen baby. Femma, en fisk som heter Wanda, här med John Cleese som låter sig förföras av Jamie Lee Curtis i denna komedi kring ett rånbyte och havets läckerheter. På fjärde plats, Farligt begär med Glenn Close, John Malkovich och Michelle Pfeiffer. Kärleksintriger i Frankrike på 1700-talet före revolutionen. But enough is enough! One of the reasons why I never remarried, despite a quite bewildering range of offers, was the determination never again to be ordered around. I must therefore ask you to adopt a less marital tone of voice. Trea, återigen Arnold Schwarzenegger tillsammans med Danny DeVito i Twins, här i ett av de första mötena mellan de återförenade tvillingarna. This is the most unfriendly act you're committing. I mean, I don't know what the problem is, but I'm sure it can be resolved without resorting to violence. Yeah. Okay? Okay. Okay. Tvåa, den nakna pistolen med Leslie Nielsen och Priscilla Presley i huvudrollerna som polis respektive förförerska. I made a big mistake. Here, you can take this back. Whose is that? Doesn't matter. Hey, watch it! Take care of yourself, baby. By the way, I faked every orgasm. Etta ännu en gång, om något svagare etta än tidigare, Rain Man med Tom Cruise och Dustin Hoffman som bröderna Babbitt. Dustin, som den autistiska Raymond, visar konster som Tom Cruise är snabb på att utnyttja. Yes, sir. Gotta love this town. Veckans premiärer i Helsingfors, Bull Durham och Flugan 2. I Köpenhamn, Imagine of the Man Facing Southeast. I Oslo, January Man, Dirty Rotten Scoundrels och Tre på rymmen. I Stockholm, Polisskolan 6 går under jorden, och om Polisskolan filmades framgångar säger Tackleberg, Harris och Proctor att folk, speciellt barn, tycker om dem eftersom filmen är roliga. Enligt Proctor är Tackleberg och Harris också som sina roller i verkligheten, men han är hyperintelligent i motsats till sin roll i filmen. Det är också svårt med nya vinklingar i filmerna. Well, we got. Look at us. Is there any doubts? Where do you find this kind of talent for nothing? Nothing. Kmart maybe, but they don't have those. It's because they're funny. Because people like them. People stop liking them, they stop making them. Mm. You know, they like them. Kids like them especially. They're fun, silly. So, where's the gang living these days? Ow! Ow! Oh, God. Like Lance said, that brings me on actually to another point. How much alike are you, or have you become, your characters in the films? I mean, he's there. He's not on your right side, GW. Well, David actually shot someone on the way in from the airport. But only wounded them, I think. Winged them. GW is as mean as he seems. And enjoys it. And Proctor is incredibly intelligent. And my theory is it takes a very intelligent person to play a stupid character. Do they buy that? I happen to be captain of this precinct, and I Let's go! Attention, robbery in progress, Main Street, Joe. I hurt my hand. Let's go!
isn't it difficult now after 5-6 films to find new angles all the time, new things that haven't been done and new plots and so on? Well, you see, if you've seen the films, you know we don't bother. That's why it's not difficult. No, it is difficult. It's the most difficult thing in the world is to sustain comedy. I'm sorry. Oh, pardon me. Oh, Lord. Pardon me. Excuse me. It's a little rough. Now, there's a little police academy. It's the herring, yeah. We're not, you see, we think below the waist, so we're naturally funny. Hey, you're pretty good. I'm the best. Cute. I'm Lance Kinsey. I'm G.W. Bailey. I'm David Graff. We're from Police Academy. Watch Top Gear, or we'll send Tackleberry after you. You got it? You don't want that to happen. Watch it. Slow death. Watch. Galna! De är galna. Polisskolan 6 har så premiär i Sverige i alla fall ikväll. Och som sagt, 8 stycken sådana här har jag att lotta ut. För de första vi drar ur högen, de första kortenbreven vi drar ur högen, som skriver till vår adress svaret på frågan: vad heter Tackleberry? Vad heter han i verkligheten? Tackleberry, skicka ditt kortbrev till vår adress. De första vi plockar ur högen, inte de första som kommer in, vi plockar alla ur en hög, så kan du ha en chans till en sån här häftig polisskolan tröja. Som alla lärare känner till genom Rock SM. Rock SM säger jag. Vi måste ju ta upp den då, för att det var liksom som sagt där det stora, än så länge stora genombrottet har kommit, eller hur? Ja, precis. Det var ganska precis ett år sedan som vi vann Rock SM i underklassen. Ja, vad är det som har hänt sedan dess då? Vi har fått, det har hänt ganska mycket faktiskt. Vi har ju, för det första har vi ju då fått, vi har fått en namn, och folk vet vilka vi är. Mm. Och att det helt enkelt, det blir mycket lättare att jobba då. Det kanske inte blir det här jättegenombrottet som kanske många förknippar då med Rock SM. Att nu, wow, världsturné och skivkontrakt och göra liveinspelningar i Japan och sådär. Utan det har väl, vi har väl jobbat på lika hårt som förut, men det har gått lättare helt enkelt. Bättre gig, bättre publicitet, allting har gått bättre. Och ni har ju släppt en mini-LP här nu, On The Prowl, som vi precis hörde, som är titellåten. Ja, den är inte med på mini-LPn i och för sig. Mini-LPn heter On The Prowl. Mm. Det här är ett spår utöver den. Som, har ni släppt den? Mini-LPn, ja. Ja. För att ni har ju inget skivkontrakt med något stort bolag ännu. Nej, men det kommer. Inte än. Det kommer. Och jag vet att ni satsar stenhårt. Ni jobbar ju i stort sett hela tiden med musik. Ni har inte tid med någonting annat. Nej. I stort sett ingenting. Nej, i princip ingenting annat, utan det... Jag vet att ni, det ska jag inte prata om. Det, ja, det var, ja. Jag hoppas att inte folk hemma hörde den kommentaren i alla fall. Även om det är så. Jag vet att ni vill ut, ni längtar ut och turnera också. Och det kommer att bli av så småningom. Det är en turné på gång i sommar. Mm. Från mitten av juli in till mitten på augusti kommer den gå. Mm. Det ser vi verkligen också att få live, för att det är viktigt. Ja, precis. Det är väl vår styrka kan man säga. Vår absolut. Eller vi har många styrkor i och för sig. Men, men framförallt så spelar vi live alltså. Ja. Vi pratade tidigare också om det här med musikaliska influenser och sånt där. Att ni inte vill liksom bli kända bara som ett rockband. Så att säga. Nej, jag tycker vi går lite längre än vad många hårdrockband gör idag. Framförallt svenska hårdrockband. Sådär. Men vi har mycket rötter i soul, gospel och blues och, som vi försöker ta fram det också och kombinera det med vår tunga rock. Mm. Och det funkar rätt bra. Och jag vet att ni börjar få lite vänlig media och jag såg häromdagen bara, ni var ju i nöjes, Stockholms Nöjesguide, en hel sida med en stor bild och allting, så det börjar hända saker i alla fall. Ja, precis. Lycka till Jailbait, de kommer tillbaka naturligtvis senare i programmet. Och vi har haft, vi tar Eva Dahlgren nu, hör jag. Eva Dahlgren som jag träffade för inte så länge sedan. Hon släppte, som alla vet, hon har en platta som ligger på hela Skandinaviens topplister. Fria världen 1989. Och på Evas platta finns det en låt som heter Kyser solen. Jag träffade också Sanne Solomonsen häromdagen. Vi ska träffa henne i ett framtida Top Gear. Men jag passade på att prata med henne också om den här duetten hon gör med Eva Dahlgren, som egentligen inte skulle bli en duett. Jag körde på Evas förra platta också. Och hon frågade mig om jag ville komma och köra på hennes nya platta.
Och det gjorde jag, vi satte igång och Anders och jag, vi gjorde, Anders Glenmark och jag, vi gjorde två låtar tror jag. Sen skulle vi så jobba på Kyssersolen. Och så plötsligt sa Eva, du kom in ett tag och vi pratade med dig om en sak. Och så fick hon idén om att det skulle vara en duett emellan oss. Och så sa jag, men om det ska vara det så tycker jag att det ska vara på dansk och på svensk. Istället för att jag ska försöka att härma svenska, jag menar, nu sitter jag här och pratar skandinavisk. Men när man ska sjunga en sån viktig grej som det där var, och det blir en dokumentär vid det, det ligger på en platta, så måste uttrycket vara väldigt klart. Men hon skulle sjunga lite kör bara på min platta. Men så sjunger hon så vansinnigt bra så jag kände att oj, vi måste göra någonting mer. Så då gjorde vi om den här låten till en duett. Så hade vi lite problem med språket sådär, men då tänkte vi, vad tusan. Man förstår varandra ändå. Och apropå Skandinavien, du håller ju på att koncentrera dig kanske lite mer på din publik utanför Sverige. Du har ju varit i Norge, Danmark och Finland nyligen. Kan du berätta lite om den biten? Ja, det är ju så att vi förstår ju varandra i Skandinavien. Om man öppnar öronen lite grann och anstränger sig. Och då tycker jag det är lite tråkigt att musiken inte når över gränserna. Det är ju väldigt sällan som vi får skandinavisk musik in i Sverige. Det är oftast från England eller Amerika. Och det tycker jag är väldigt synd när vi är så pass lika varandra ändå här uppe. Ja, och som ni ser, när Eva var hos oss så passade vi på att se till att hon skrev på några konvolut. Några av hennes senaste LP, Frevärden 1989, några exemplar som hon skriver på. 10 stycken skrev hon på. Om du vill vinna en signerad Eva Dahlgren Frevärden 1989 LP så ska du också skicka till vår adress Top Gear, Nordic Channel, box 34, 182-71 Stockholm, Sverige. Där har jag adressen. Skriv på Sverige om du skriver från Finland, Norge eller Danmark. 10 stycken signerade Eva Dahlgren LP-skiva har vi att lotta ut. Och här står jag på artistscenen och vi har haft lite problem här i studion med studioljud. Egentligen skulle vi ha vår lookalike, men hon är redo minsann, veckans lookalike. Men istället så ska vi, än så länge i alla fall, det har vi att se fram emot. Vi ska kolla en kille som heter Judson Spence, en kille från USA. Och när vi äntligen fick prata om hans debut LP som släpptes för ett tag sedan, så pratade vi bland annat om hans musikaliska rötter i gospelmusiken. För att det är nämligen så att Judson är vit. Och vi ska höra en låt från hans LP. If you don't like it, that's not my problem. There are, I think we're fixing to get ran over, folks. Right here on national television. Don't worry about it. I think they are in some cases. Should I stop while this guy goes by here? Let's do that. Okay, we'll stop. We'll pause for this message from the bus company. From Valbo Bus Company. Bringing you today's television show. Right. So where were we? We're talking about the gospel influence and stuff on the record. Right. I mean, I think when, you know, I listen to a song like Yeah, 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 I think there's definitely some church there. I think there's some very black gospel influence on that. Maybe a song like If You Don't Like It's actually got the Hammond B3 kind of thing. But as a whole, most of the record probably doesn't show off which, you know, the black gospel stuff was definitely the biggest, the most roots of my music. Ukens horoskop i Top Gear. Vekten. Du lägger ner mycket energi på andra nå. Andra personer vill gärna testa dig och det liker du inte. Skorpion. Nu är det på tide att lada batterierna. Nya krafter är i vänte. Skytten. Din ambition är stark, men var försiktig med chefer och andra överordnade. Du blir lätt för provocerande. Steinbocken. Ta en pust i backen, speciellt när det gäller förrättningar. Vannmannen. Nya utfordringar kommer på det personliga planet. Fiskarna. Du fungerar bra i aktiviteter samman med andra. Hello, I'm Meryl Streep and I'm sorry, I have no idea why I said. No, I'm John Cleese of Monty Python, and I'm delighted to be able to recommend that you watch the television program hosted by... Sorry, what was it? Stuart
Wood. Ward. Stuart Ward. Stuart Ward. Excellent. Very famous. Ladies and gentlemen, I'm gonna tell you a story. It was years ago. I was in love with a beautiful girl. It was when I was a young boy. Good evening, ladies and gentlemen. Välkomna, Joe Labero heter jag. Illusionist, trollkonstnär. Looky, looky. Betyder titta noga. Jag ska nämligen göra mitt vanliga 3-timmarsprogram här för er. På cirka 5 minuter. Vi börjar med några enkla tricks. Sen tar vi de svåra tricken. Okej, okej. En röd sidenduk. En röd. Kan man se på färgen. Ta den röda duken, stoppar den i vänster hand. Tar man ut den, det är gul. Det viktiga är att man tar ut den gula duken. Och kom ihåg att aldrig visa den vänstra handen. Då har man en annan, den håller den stängd. Nu ska vi ta det en gång till. Kör lite långsammare. Gula duken, stoppar man i vänster hand. Tar man ut en röd duk. Det viktiga är att stoppa in den gula, ta ut den röda. Kom ihåg. Visa aldrig den som finns i vänster hand. Den ska ni hålla stängd. Jag ska givetvis förklara det så alla tittare där hemma också förstår det här. Man har alltså en gul i fickan. Så innan showen börjar har man den gula sidenduken. Den stoppar man i vänster hand. Så att man kommer ihåg att aldrig när man kommer in och visar den röda duken. Man visar den vänstra handen. Men den håller man stängd. Så håller den stängd. Man kommer in. God afton, god afton. Röd sidenduk. Stoppa den röda duken. Vänster hand. Men kom ihåg. Aldrig visa 2 stycken på en gång. Då ser publiken hur du går till. Och det är inte meningen. Stoppa in den röda duken. Stoppa in den röda. Tar man ut den gula. Stoppa den gula duken i fickan. Kom ihåg nu. Visa aldrig duken i vänster hand. Den håller den stängd. Står ni vad jag talar om? Tack så mycket. De välförtjänta applåderna. Kookaburra-indianerna. Kookaburra-indianerna finns i nordvästra Indien. Jag har nämligen en liten present med mig därifrån. Det är kookaburra-träd. Med stavarna gjorda och sånt. En liten tofs i vardera änden. Med en liten ring som går rakt igenom. Man drar i den vänstra tofsen så åker den högre upp. Det är egentligen väldigt besynligt. Man kan dra den högra socken och vänster upp. Men när man drar den vänstra socken och höger upp, kan man också dra den högra socken och vänster upp. Och den ringen som är fastlöst i snöret rakt igenom och sitter fast i tofsen. Så drar man den vänstra socken den också upp.